Hej allesammans, Magnus Enger här på Berzeliusdagarna. Hälsningar till Knut Holmskolan. Hallå alla fans. Nej, men du ska få se. Det här kommer... Oh my god! Ja, gud! Hallå alla fans. Det här är vår resa till Berzeliusdagen. Just nu är vi ute mitt i ingenstans. Det är lite is. Det är sjö. Här har vi Vicky. Ja. Här har vi Alva. Hej. Och Jakob. Undrar vem det är som fuskar? Heran är den som fuskar. Mm. Så kan det gå. Nej, går inte fuska med. Jag kan inte vinna som man gör på CS. Så då ser jag bara andra fuskare. Fast det fuskar ju. Nej. Jo. Jo. Jag hade spelat. Tjena Vicky! Hej, hej vloggen! Då säger vi godnatt, första kvällen. Godnatt! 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 Daddy was a dentist. Said I had a dirty mind.
har kommit på ett annat sätt som man kan utnyttja, som man kan använda de här spånen. Och det är genom att göra en katalytisk fraktionering, kallar vi det. Så att vi hettar upp det här i vodka i princip med en katalysator. Och då så lämnar ligninet fibern, så vi får en väldigt ren cellulosafiber. Och sen så bildar vi också en olja från ligninet. De knockade mig i korridoren innan. Kolla, här ligger jag medvetslös. Kolla, och så kolla örhängena. Nu vet han så att du gör det. Tja, tja, vloggen! Du måste titta på dig själv. Här har vi gänget. Sociala gänget. Hon har duschat i 20 minuter. Hon kastar kort. Och hon var i slagsmål med Emilia. Ja. Kom med mina kapitalister. Hej allesammans! Nu ska vi hälsa på oss några Berzelius-stipendiater i det här rummet. Nu ska vi se hur de har det på de här dagarna. Okej, nu kör vi. Jag vet inte, Johan. Hallå, välkomna till min nya! Hallå, tack! Här går vi på aktier. Och här är mina kompisar. Alva, Emilia, Johan från Kalmar och Nören. Hej, visste du att den här kostar 3 lax? Minst. Alla, hur gammalt var det här vinet du håller i hand? Det är kaffe. Det säljer. Wow. Här är aktien. Det är bara ett av andra rummen vi hyr. Nej, vi köpte vännen. Eller hur var det, Jonsson? Jag köpte hotellet. Ja. Det här är kapitalister här. Såklart. Jag ser inget. Ja. Så nu måste jag hej till vloggen. Hej. Jag läser om Stockholm. Kolla vad duktig hon är. Historia. Jag läser om kemi. Power. Jag lever i tjockislar. Hör du? Jag är bara trött. Okej, nu går vi. Thank you.
forska. Ja, vi ska spetsa och lära oss mer om framtiden. High five. I've tried to cut these corners, try to take the easy way. I kept on falling short of something. Hur känns det att vi ska lyssna på en Nobelpristagare? Nej men, det är roligt, intressant, lärorikt. Ja. Hultberg, vad är dina tankar om ämnet? Jag är ämnet? Så taggad, jag har aldrig mer varit med taggad i mitt liv. Jag också. Och Nutella. Vad är dina tankar, Johan från Kalmar? Talet. Spännande. Det blir spännande. Och det tycker Heran också. Och Jakob. Är ni taggade för Nobel? Ja, jag tar det som ett ja. To learn and discover, an adventure indeed. And we look for a question mark, because it would be wonderful, eh? To have something that you discover. Eureka. A question. Viking Hotel, alltså är, vad är det? Kunglig. Tja, hej gången. Hej. Vi hann med. Alltså vi, nu sitter vi på tåget. Vi gjorde inte det för. Nej. Vi kom 5 minuter innan tåget skulle gå och då hade vi drottninggatan. Alltså vi var på en helt annan station. Vi var i en helt annan del av staden typ. Jag trodde verkligen inte att vi skulle hinna. Nej, inte jag heller. Vi stod och shoppade lite. Ja, vi handlade om grejer också. Vi shoppade lite. Sen hittade vi inte, vi sprang som stockholmare. Jag behövde springa förväg till hotellet och sen så gick jag. Man kunde gå upp höger och vänster. Jag gick upp höger, man kunde gå upp vänster. Så vi kom fel, Anna vi kom fel och jag. Alltså det var fan det var väldigt nära att vi missade. Nej, vi stannade på vägen. Ja. Bra lokalsinne. Men nu är vi på tågen. Anna är här. Vi har inte med om någonting. Ja, på natt. Så, på natt. Nu är det av vloggen snut. Så. Det är block. Ja. Ja, vad tycker du då? Vi var ju välplanerade. Vi hade inget kaos. 30 minuter innan var vi där nere och väntade. Ja, jag fick inte ens vi, leva lite farligt, tror jag. Men det gör vi hade ett extra äventyr. Ja, behörighet. Det hade vi med. Vi har lampor. Ja, det tycker jag. Det är liksom lugnt för vi. Det sista av Stockholm. Vi gillar att ha behörighet och vi gillar. Ni jobbar bäst under press. Ja, precis. Vi är inte sådana mesar som de två som inte vill ha några äventyr. Nej, avsluta med något. Ja, här kommer, nu är vi i Alvesta. Här kommer Alva hoppa av. Ja, jag nämner här. Hon klarar inte av oss längre. Nej, jag måste verkligen få lite eget tid. Alltså jag klarar inte av de här mängderna. Nej, jag har. Men det var inte skit. Jakob överväger. Det har varit skitrumpigt. Vi har sett en Nobelpristagare. Vi har lyssnat på jättemånga intressanta. Nu vi har lyssnat på jättemånga intressanta föreläsningar. Vi har varit i Stockholm. Vi har gått vinse i Stockholm. Vi har upplevt äventyr i Stockholm. Relaterat. Ja. Hej då Alva. Okej, prata nu. Tja.
gör? Enligt Blekinge trafik, trafikupplysningen 0455. Det finns alltså 25 timmar om dygnet. Vi måste filma. Här ska vi se. I Lund är man framme 24:16. Malmö 24:30. 25. Jag tror det är klockan 2 du menar nu. It was your best song ever.